Här såg datorerna ut när jag var barn. Det här är en gammal Macintosh från 1988. Hårddiskarna var inte så stora på den tiden. Den här var på 20 megabyte och det var standardutförandet. Sen kunde man köpa till lite större hårddiskar till vissa modeller. 10 år senare, då kom den här som hette iMac G3 och den hade en hårddisk på 4 gigabyte. En enorm hårddisk jämfört med det som var 10 år tidigare. 10 år efter det, 2008, då såg de ut så här. Det här är en MacBook med en hårddisk på 160 GB. Och då undrar man ju hur stort det här kan bli. Hur stora hårddiskar kan man göra egentligen i framtiden? Här har vi en årsmodell 2018 som vi kanske kan gissa att den skulle kunna se ut. Nu får vi inte se riktigt hur den ser ut. Och vad skulle den kunna heta? Ja, en gissning kan vara kanske Macarena. Och frågan är, hur stor hårddisk kan vi förvänta oss att den här kanske skulle ha från, som är då 2018? Gå in på Filmkollen och svara på frågorna till så du är väl förberedd inför lektionen.